Hur känner du att det funkar idag? Okej, vi gör det vi ska, men jag tycker vi kan prestera bättre än vad vi gör. Men du satte igång målgörandet och det var väl ganska skönt. Berätta om målet på klubbkompisen också. Ja, det var extra skönt att det var Weichler jag fick sätta den på. Nej, men kommer upp bra på en hörna. Bara sätta dit den. Fin hörna av Kristoffer. Vad sa Weichler? Han sa inte så mycket. Han skrattade lite efter matchen. Vad tycker du om helhetspress överlag då? Säg att det inte riktigt kommer upp. Vad är det som inte funkar, tycker du? Jag vet inte. Första halvlek, det känns som att de är lite hetare än oss och vinner lite fler dueller och fler bollar. Och vi har inte riktigt skärpan uppe. Jag vet inte vad det beror på, men i andra halvlek tycker jag att vi höjer upp det och mycket bättre spel och så. Vad säger du om den här samlingen i stort då? För de flesta har ju räknat med att det ska bli 3 poäng i Estland och sen så kommer det avgöras på måndag mot Kroatien. Blir det svårt att koppla bort den matchen helt? Nej, jag vet inte, men som du sa, det är klart vi hade väl också var ju tvungna att ta 3 poäng här och skönt att göra det, men nu är det fullt fokus på Kroatien-matchen, så ja, nu är det bara att fokusera på det. Vad säger du om samarbetet i backlinjen då? Nu har ni ändå gjort 3 matcher ihop och bevisligen så har det ändå funkat bra där. Ja, det är jättelätt att spela med Jake. Han styr och ställer och ja, det känns som att ja, vi kommer bra överens med varandra i mitt låset. Och ni har liksom aldrig dragit spelat ihop tidigare. Vad är det som gör att det klaffar? Jag vet inte, men som jag sa, jag tror att han är en väldigt bra person utanför också. Det är lätt att snacka med han där, så jag tror vi har kommit bra överens. Och sen så pratar och styr mycket och jag försöker göra likadant. Bra. Nu går vi och laddar för Kroatien. Absolut. Härligt. Tack.